Så, då har vi två som ska lösa en ekvation av den här typen. Då. Och Indra skriver av den andra termen, alltså BX-termen, fel och får lösningarna minus sex och plus ett. Och Fanny skriver av den sista termen, alltså C-termen, fel och får lösningarna 2 och 3. Vilken ekvation försöker de lösa? Motivera din, ditt svar. Här. Okay. här då har vi ju ett spännande problem. Och Jag tänker mig här nollpunktsmetoden här är ett bra verktyg att använda. För när vi tittar på de här andragradsekvationerna så är det så att and, alltså andragradsekvationens lösningar det är ju då ett x-värde när hela funktionens värde är noll. Alltså vi kan använda nollpunktsmetoden. Och Jag tänker skriva de här då lösningarna som parenteser. Så Jag tänker titta på Indra här. Och så tänker Jag säga det att okay, jag okej skriver det här som två stycken parenteser lika med noll. Och så vill jag att den första parentesen ska bli noll när x är lika med minus x. Och då får jag ju då x Plus 6 här. För sätter jag in minus 6 här blir det minus 6 plus 6, och då blir den här 0, och då stämmer det här. Och den andra, då får jag x minus 1. För om jag sätter in x-värdet 1 här så blir det 0 också. Då blir det 1 minus 1 0 och då spelar det av vad som står där. Alltihop blir 0 Och nu så tar jag och gör parentesmultiplikation här. Så jag får då x gånger x. Jag får x i kvadrat. Sedan då minus 1 x. Jag får 6 gånger x här. Så plus 6 x och så sen 6 gånger minus 1. Det är minus 6. Så jag tittar här på vänsterledet. Och så förenklar jag det här och då får jag x, x i kvadrat Minus x plus 6x det är detsamma som plus 5x och så sen minus 6 Så om jag använder mig av Indras lösningar för att ta reda på vilken andragradsekvation jag har så får jag den här. Men det jag får veta här också i informationen det är att den där termen är felaktig. Det ska inte stå 5x där. Men det jag vet det är att den här. Vi kan markera grönt. Den här termen och den termen. De är korrekta. Eftersom det är bara den andra som hon skrev av fel. Så Sen gör jag likadant med Fanny. här då. Så skriver vi Fanny här någonstans. Jag skriver Fanny här. Så gör jag likadant här. Jag tar och gör två parenteser lika med noll. Så jag tänker mig så här. Jag vill skriva här då den första parentesen så att den blir noll när x är två. Då får jag x minus två här. Och så vill jag göra den här parentesen noll när x är tre. Så får jag skriva x minus tre. Sen utvecklar jag vänsterledet här. x gånger x, x i kvadrat sen blir det minus 3x minus 2x plus 2 och 3 det är 6. Så jag får x i kvadrat, så får jag minus 5x här och så får jag plus 6a. Så. Och då visste jag att hon skrev av den sista termen fel. Så för henne så är den termen fel. Men däremot så är den och den termen rätt. Så genom att jämföra vad vi har för andra grads, eh, ekvation eller andra grads funktion på, på vänstersidan. Egentligen är det här ett uttryck, andragradsuttryck här på vänstersidan. Här, så kan vi se det att där hade vi fel. Det var inte 5x. Det skulle vara minus 5x och Det skulle inte vara plus 6 det ska vara minus 6 Så svar här då. Då kan vi skriva svaret här. Oj, nu har jag fel penna. Svar. Ekvationen. Var. X i kvadrat. Sen ska vi använda Fannys. Minus 5 x. Och sen ska vi använda inre. 6 lik med 0 så ser ekvationen ut så där